ni startade ifrån Aten och skulle till Damaskus, va? Och sen så skulle ni till Malta, och så gick ni ner i Tunis, va? För att hämta några polare, va? Ja, och sen fortsatte ni till Malta, och där fick ni soppatörs, ni var tvungna att vända tillbaka igen, och sen sprängde ni hela planet i luften. Nej, på marken. Nu ska det inte vara roligt, för då får du inte gå på TV-puckeln imorgon, va? Och jag såg det på TV, du höll på i kockpiten där, men du kunde inte vinka efter mig, inte nej. Utan du höll på att vinka med dina granater och kåpistar. Vad har du sett i ditt försvar? Ja, men du vet hur köret är på jobbet. Nu blir tyst! Och förresten, vem är det där? Det är Gisslan. Gisslan? Ja. Mm-hmm. Mm, tog med mig jobbet hem. Mm-hmm. Alltså, ja, hörru du Gisslan. Väntar ingenting, för han har så kort stubin. Vidala. Mm. Jag ska nog få han. Jag skickar en pyramid i huvudet på honom. God dagens, fru Knutsson. Ska vi hjälpa dig hänga upp tvätten? Ja, hjärtans gärna. Åh, vad ni är snälla. Ingen fara. Och nu ska vi ta och titta på det orealistiska exemplet på samma scen. God dagens, fru Knutsson. Ska vi hjälpa dig smutsa ner tvätten? Ja, hjärtans gärna. Åh, vad ni är snälla. Göra någonting av. Och nu ska vi se ytterligare en realistisk filmscen. Goddag pojkar, och hur mår ni då? Alla tiders konstapel Björk. Och här är den orealistiska. Goddag pojkar, och hur mår ni? Alla tiders Heiliemann. Det här är ju jävligt bra. Det här vill jag filma. Nu, fort! Men det här, kan jag få hit en kamera? Det här är ju för jävla bra, alltså. Va? Vad ville du med din första film? Det här med aningar och en vad då? En praktisk idé, en angående jobbet. Varför kan du inte svara rakt och enkelt? What's the matter with you? Well, I'm just tired. Hey, honey. Jeff, it's wonderful. It's nothing. Oh, you're the sweetest. Song that makes you happy. Sing out loud, boy, walk against the stream. Holland, en idyll med väderkvarnar, tulpaner och kanaler. Det torde väl vara landets karaktäristika för de flesta här i Sverige. Folkets renlighet är beryktad och bestyrktes alltid vid varje besök. Det monument över holländsk företagsamhet. Men vad lämnar det efter sig? Svenska medmänniskor, hjälp Holland. Strömmar. De elektriska impulserna blandas i vissa proportioner och strömmar emot oss i sällsamt väljud. Mm-hmm.
Tyssa! Ser du Pocke? Vad Pocke? Kom igen nu, jävla! Häng på, Järk! Det är lite riktigt fint. Kom igen nu. Lukta filmen, vad är det som har hänt? Jag har inte gjort något. Det är inte mitt fel. Ja, men en annan åt anklaga någon. Vi grabbar och jäntar från söder undrar bara egentligen varför alltså, vi undrar vad det är för vajs i apparaturen. Ja, men det var ju det en annan undrar. Det måste vara fotografens fel. Ja, men vad heter han då? Nyqvist, Sven Nyqvist. Jag har inte gjort något. Ja, men ta det bara. Killen. Alltså det var så orealistiskt så det går inte att förklara, det var... Här är det! Här är det med viset! Här är det med tjacka svinkskor! Men ta det hit! Precis, den här grejen var det vi såg på journalfilmen. Det är du som har plåtat den. Ja. Jo, jag är nybörjare så det kanske varit lite orealistiskt. Ja, men så orealistiskt, det ser ju helt fantastiskt ut. Jo, men jag har en kompis som har varit i Hollywood. Ja. Och han hade med sig en burk som jag fick. Vadå? Det stod kollor på den. Kollor? Jag måste väl ha laddat fel i kameran. Andas glömskalle! Genom att sammanföra Sven Nyqvist.